Hej, jag måste prata väldigt lågt nu, men jag hoppas att det går bra ändå. För alla andra sover och klockan är bara 6 på morgonen. Jag stod upp klockan 5 idag. Tidigare än vad jag gjorde sist jag såg Dollar Style. Så stod jag upp klockan 6 tror jag. Nu stod jag upp klockan 5 för att jag ska vara där lite tidigare. Och vi ska åka och hämta min systers barn. Så, för jag ska åka se Dollar Style i Kungsbacka. Eller ja, i Tjolaholm är det, men i Kungsbacka säger vi. Och jag ska med min systers barn. Och jag ska även kanske att Stella kommer. Det är inte säkert att hon kommer, men hon skulle försöka komma. Se om det funkade. Gick ihop om man säger så. Och sedan så ska jag även träffa en tjej som heter Dina. Som jag träffat i Grebbestad och i Halmstad. Och jag har träffat henne tidigare också, men ja, ni såg henne i Grebbestad och Halmstad. Men jag tänkte i alla fall nu visa vad jag ska ge Dollar Style. Jag har med mig en bild som jag ska fråga om någon kan signera. Bara så. Och jag vet faktiskt inte om jag ska köpa någonting på Dollar Style-konserten idag eller inte. Så att det lär vi se. Jag kommer börja med att visa sakerna. Och här har vi själva lådan. Jag märker dock att det står ingenting på den. Så att jag ska bara skriva uppe på typ till Dollar Style sen. Så, när man öppnar ser det ut så här. Först så är det en låda med massa lappar. Det står Dollar Style på den. Och så är det genomskinligt nog. Så ser det ut. Så är det så här rosa, lila, blå och vita lappar tror jag. Ja. Sedan är det ett brev till Dollar Style tror jag. Jag kommer inte ens ihåg vad det är, alltså, men jag antar att det är ett brev. Sedan 3 stycken sådana här, ni som har sett på mina livestreams vet att jag gjorde sådana här till mig. Till min studio. Som jag har min studio i en livestream. Och då kände jag för att göra likadana till Dollar Style. Och det här ska symbolisera min klubbsymbol som är mitt intro. Sedan så har jag 3 stycken sådana här och det är så här gjort av toapapper. Det är olika figurer. Hollys är en blå panda. Mollys är en rosa isbjörn. Och Pollys är en lila räv. Dock så är den här lila så mörk så att man ser typ inte det jag ritat uppe på. Man måste kolla noga men jag kan inte göra så mycket åt det. Sedan så har jag även den här. Och denna. Och sedan 3 stycken lappar till Molly Holly Polly. Det störs här bara av att höra ditt namn får mig att le som en idiot. Sedan så har jag 3 stycken sådana här burkar till Dollar Style. Jag kommer inte ens ihåg vad som är i. Så vi kollar vad som är i. Det är ingenting i. Du skojar med mig. Är det bara burkar? Jaha, jag har tydligen bara gjort burkar. Jag tror det var meningen att jag skulle lägga i någonting i dem. Men jag kommer inte ihåg vad. Jag har några pärlplattor här så jag lägger i några. De här pärlplattorna har jag gjort. Vi lägger i dem i burkarna så att de inte blir tomma. Alltså, varför har jag gjort tomma burkar? Det var säkert meningen att jag skulle lägga i dem här bara för det. Alltså det var så länge sedan jag gjorde vissa av sakerna. Så att jag kommer inte ihåg. Det är därför jag inte kommer ihåg för att det var så länge sedan. Sedan så har jag även 3 stycken pärlplattor som ser ut så här. Så och så. Sedan har jag även 3 stycken såna här. Där det står love. Jag tyckte de här var jättesöta. Och sedan så har jag även en liten regnbåge. Det var det som var i den lådan. Så nu tar vi Mollys mapp. Först är det en text till Molly där det står så här, tack. Tack för alla minnen. Tack för att du fick mig le. Tack för att du fick mig skratta. Tack för att du brydde dig om mig. Tack för att du har inspirerat mig. Tack för att du gjort mig till den jag är idag. Tack för allt. Sedan har vi den där det står, every drawing that I draw. Jag vet inte hur man uttalar det. Was never ever cute as you. Alltså det är roligt. Jag är ganska bra på engelska. Eller jag är faktiskt jättebra på engelska. Och varje video är bara, hur uttalar man det? Jag är faktiskt inte superbra på att prata engelska men jag är väldigt, väldigt duktig på att skriva på engelska faktiskt. Det måste jag erkänna. Sedan så är det bara en text som jag läser. Alltså den är inte privat men jag orkar inte läsa den för den är väldigt, väldigt lång och den är inte så jättespännande för er. Men sedan har jag målat en isbjörn som ser ut så här. Sedan det här hjärtat. Den här stjärnan och det är den här stjärnan som de har på webbshoppen. Sedan har jag även den här. Den här. Den här. Sedan har vi Hollys. Först har vi denna texten igen då. Every drawing that I draw. Alltså det här med morgon och engelska uttal. Det går inte. Det är typ
Ja, jag har redan tillräckligt svårt att prata på morgonen, men i alla fall was never ever cute as you. Sedan samma sån här text till Holly som är lång, så att jag läser inte den. Sedan har jag den här lilla pandan till Holly. Den här blev jag asnöjd med, jag tyckte den blev jättesöt faktiskt. Sedan den här stjärnan, den här och den här. Sedan så har vi Pollys. Då har vi först den här texten igen. Och den här långa texten som jag inte tänker läsa. En räv till Polly. Sedan så har den här texten till Alla i Dollar Style. Och det står, look at the stars, look how they shine for you. Sedan den här. Den här. Den här. Den här. Och den här. Och det var allt jag hade tänkt att göra Dollar Style. Och nu ska jag fixa mig lite mer. Jag ska så här sätta upp håret så här i flätor. I flätor. Jag har den satt upp i flätor. Det gör jag alltid dagen innan jag ser Dollar Style. Alltså på kvällen innan jag går och lägger mig. Men jag menar att jag ska sätta upp det så här med hårnålar. Och sedan så ska jag byta om. Sätta på sticker. Sätta på lösögonfransar. För det har jag inte gjort ännu. Och jag köpte nya lösögonfransar igår. Förrgår var det. Så att nu har jag nya, för när man använder dem ett tag så tycker jag de är så svåra att sätta på, för att då lossar de typ hela tiden när man använder dem ganska många gånger. Så att det var skönt att jag hann köpa nya. Så nu har jag sminkat mig, jag vet inte. Jo, jag visade förut när jag hade sminkat mig. Men jag satte på håret och klätt på mig, jag ska visa min outfit sen. Men idag har jag superont i magen, jag vet inte varför. Men jag kan få jätteont i magen ibland, och så har jag svunnit typ. Supermycket. Min mage är jättesvullen och jag har jätteont i magen idag. Men jag hoppas att det ska gå bra idag ändå. Jag tror det. Och jag vill bara säga en sak. Att för ni kommer, alltså, ni kommer garanterat se det. Och det här ser typ lite hemskt ut. Så att det är därför jag vill berätta vad det är. Så att ni liksom förstår varför mina ben ser ut som de gör. Jag, igår när jag var på gymmet så fick jag en allergisk reaktion eller någonting. Så att hela benen, armarna, magen och ryggen blev knallröd. Alltså knallröd, jag fick röda ränder. Sedan så fick jag nästan ingen luft, eller nästan ingen luft, jag fick luft. Jag fick så jättesvårt att andas. Ungefär som att andas genom ett sugrör känns som. Och det har väl med astman att göra och för att jag fick en allergisk reaktion. Men i alla fall, mina ben ser inte liksom bra ut idag heller. Det är mycket, mycket bättre idag. Men de är alldeles prickiga på grund av att, alltså det syns ju att jag har haft en allergisk reaktion. Armarna, magen är det helt borta. På ryggen är jag lite osäker, för jag kan inte se min egen rygg direkt. Faktiskt, ett hårspänne så satt inte så bra. Så att det är därför det ser ut som det gör. Ni ska få se så att ni förstår vad jag menar. Okej, här har vi mina ben. Mitt ben här ser ut så där. Ni ser att det är så här alldeles prickigt. Jag vet inte, det är fokus. Där har vi typ fokus. Ni ser hur det ser ut. Förr var det så på hela benen, hela magen och ryggen. Men nu syns det typ bara på benen. Men alltså det kommer synas jättemycket eftersom jag har kjol på mig. Så att... det är liksom bara det är. Det är därför jag har massa röda prickar på det här benet. Har inte alls mycket just nu. Vilket är konstigt, för jag hade mest på det benet igår. Men alltså, det är typ bara här det är kvar lite grann. Men det är i alla fall därför mina ben ser ut så. Så att ni inte så här går och undrar, vad fan har jag gjort liksom? Men armarna tror jag inte jag har kvar någonting på. Utan det är typ bara benen. Och lite på ryggen tror jag. Men i alla fall, jag tänkte visa min outfit nu och jag visar bara lite fort. Inte så noggrant som sist, för att sist så visade jag väldigt noggrant och jag har typ samma på mig nu. Jag har i alla fall min mollykofta på mig. Mollybo, kerskjol, knästrumpor och lite stickers och massa armband. Alltså det är precis likadant som igår, så att därför visar jag inte så noga. Jag kommer ha mina regnbågsplast och skor senare idag. Och peruken så att jag får mig ned uppe framme. Så nu har jag åkt bil en liten stund. Och nu är vi nästan framme och ska hämta upp min systers barn. Och jag tror att de kommer vilja säga hej till bloggen och så. Så att ni kommer få se dem antar jag. Och vi är typ framme nu. Så att vi ska gå ur bilen. Eller vi ska stanna bilen of course först. Och sen ska vi gå ur bilen och hämta dem. Och sedan så ses vi när vi hämtat upp dem. Så har vi hämtat Alvin. Här är Alvin. Vill du säga hej? Hej. Här har vi Viggo. Hej Viggo.
Vi ska sitta i bilen lite. Alvin ska spela lite på mobilen. Och vill du visa vad du har i handen, Viggo? Den där gula grejen. Coolt! Kan du visa när du använder den? En fidget spinner. Ja, en fidget spinner. Jag har två stycken. Ja, du kan få visa också. Coolt! En orange fick jag i post och den andra fick jag i pappa. Åh, vad coolt! Där har vi Alvins. Två den orange fick jag i pappa. Den orange fick jag i post och den andra fick jag av pappa. Mm. Kan du visa när du använder den? Du kan ju det här väldigt bra till och med. Du är proffs. Oh. Så där kan inte jag göra. Det kan jag. Ska jag göra helikopter? Coolt. Nu ska vi i alla fall åka till barnens dag. Så vi ses när vi är framme. Hej Viggo! Jag är här borta. Var är ni och bus? Så, nu har jag lekt lite med Alvin och Viggo. De är kvar där borta vid hoppborgarna. Jag vet inte om jag sa det förut, men jag gav Alvin en kamera. Så han kanske vloggar lite. Vi får se om han gör det. För han ville gärna göra det. Så att om han får tid så kommer han säkert vlogga någonting. Så då får ni se lite mer vad man kan göra när man är kanske barn och så också. Så att det kan vara väldigt kul. Och ja, jag är på väg mot scenen. Det är faktiskt ingen vid scenen, men det är ganska många här inne. Men jag tror att alla går runt och leker och sånt just nu. Men vi hörs lite senare, för det är jättemycket musik på. Är på parken. Så att det borde ju bli ett dån som får liksom den här flaggan att bara fladdra här i vinden, okej, va? Så jag räknar, ni ropar, okej? Ett. Ja, nu. Du får ju vara med här nu, Luigi. Ja. Okej. Ett. Och det var alltså inte den här som skulle fladdra i vinden nu, Luigi, utan det är de här som ska ropa. Okej. Ett, två, tre. Yay! Perfekt, va? För nu vet ni vad jag heter och så vet jag vad ni heter på ett ungefär i alla fall. Då kan vi sätta igång den här trolleriföreställningen. Är det någon som är rädd för monster? Nej, vad bra! För här, mina damer och herrar och alla barn, så kommer kakmonstret! Har ni sett? Han bor här inne. Han är... Vad sa du? Är han inte här? Nej. Han har snitit. Nu är det ju så här att kakmonstret är också världsmästare på en lek som heter Kurragömma. Har ni lekt den leken någon gång? Ja. Det är så här att han brukar... Uh-oh. Nu hade jag glömt att jag i lilla trollerilådan här hade en kakburk med mig. Och kan ni gissa vem som är i kakburken? Kakmonstret! Och inte nog med det, förstår ni. Han har ätit upp varendaste kaka i den här kakburken. Men det gör ingenting, för vi ska ju inte ha den... Hej! Nu är du här igen. Ja. Och vi står och väntar på Dolly Style. Och han där trollkaren... håller på att tappa allt här. Var här igen och det var precis samma framträdare. Men... Man behövde i alla fall inte sitta ner. Nej, för var vi tvungna att sitta och man fick så ont i benen. För vi som är så långa, vi kunde inte sitta på gräset riktigt. För då satt man sig på någon och så fick man gräsfläckar. Så det var lite krångligt. Men nu slapp vi sitta, vi kunde stå i alla fall. Men det är långt, ja, ganska långt tid kvar till Dolly Style. Och det är inte supermånga här, men det är betydligt fler än i Halmstad. Fast de står inte vid scenen än, utan de åker karuseller och grejer och sånt. Men ja, nu ska vi bara vänta lite. Favorit, men man kan ju ha en favorit som man klär sig som. Mm. Mm. Mm.
Ja, vi hör dig. Fantastiskt. Är du där? Ja, vi hör dig. Kolla så att ni hör er själva i näret också. Ja. Ja, du smäll feta ko. Nej, det är inte så fel. Okej, okay. Hur är den då? Har jag alltid hört det? Fjällhöga nord. Yes, nu kör vi. Öva på nationalsången så länge. Ja, nu kör vi. För Dolly Style ska åka iväg typ klockan 5 och istället stänger 5 i alla fall. Istället åker 5 och då måste Dolly Style åka. Och mina föräldrar är inte här så de kan inte ta mina saker och de kan inte filma. Så de har bara åkt iväg. Och de lovade att filma signeringen. De följer liksom bara med för att filma signeringen. De är liksom aldrig med och ser dem typ, ja jag vet inte, de bara åkt iväg. Och det är typ kör överallt så att de kommer typ inte hem verkar som. Eller hem hit. Så att vi kommer få problem där fram om vi behöver ta fram allting och vi vet inte om vi kommer kunna filma signeringen heller till er. Vi får helt enkelt se och vi får i alla fall hoppas på att vi hinner träffa Dolly Style för det är ju det viktigaste. Ja. Så vi får bara vänta och se men ja, det är extrema köer och extremt mycket folk och jag har redan slut på alla idolkort och jag tog med mig alltså många hundra idolkort. Jag har aldrig tagit med mig så många idolkort som jag gjorde nu och de brukar inte ta helt slut. Ibland har de tagit helt slut men inte alltid. Så jag tänkte ja men det här blir säkert lagom. Och sorry för er som inte fick idolkort för jag har tydligen inte med mig tillräckligt många. Jag ska ta med mig ännu fler nästa gång. Men nu ska vi bara vänta och se hur det går. Hej! Vad heter ni? Hilma, Lissi, Sally. Vad fina namn ni har. Har ni träffat Dolly? Ni träffat Dolly Stella nu? Ja. Vad kul! Vem är era... Ja, vad bra. Vad kul att höra. Vilka är era favoriter? Polly.
Ja, men vad kul att höra. Ni får ha det så bra. Hej. Vad heter ni? Vad heter ni? Alexandra. Alva. Vad heter du? Axel. Kul. Var du här för att träffa Dolly Style eller se Dolly Style eller är det Sean Banan eller är du här för alla karuseller att spela? Allt möjligt. Allt möjligt, det är bra det. Hej. Vad heter ni? Jag heter Svea. Jag heter Lisa. Har ni träffat Dolly Style? Uh-huh. Var det kul? Ja, bra. Kan du berätta? Köpte en fidgetspinnare så här. Där borta. Köpte en svart. Inte en fake. Om ni inte bjuder på att sträcka ut armarna, då kommer inte barn göra det. Glöm inte, barn gör inte det. Det var så lång kö förut. Det är så blandat. Allt och alla är olika. Svart, vit, brun, röd, gul. Långt, kort, tjock, smal. Inte det fint när alla är olika? Men vill ni att alla ska se likadan ut? Vill ni att alla ska klä sig likadan? Vill ni att alla ska tycka likadan? Nej, det vill inte jag heller. Men vet ni vad? Det finns de i Sverige som vill att alla ska klä. Du är för smal. Du kan inte sjunga lika fint som de pretentiösa som är. Du kan inte stå. Du kanske inte röstar samma sak som mig. Du tror inte på samma sak som mig. Du klär dig inte som mig. De bara letar efter fel. Och vill ni veta en sak? Vi kommer aldrig bli i världens vackraste land om vi bara väljer att leta efter fel. Eller hur? Hur ska vi göra då? Är det som är? Så här gör vi. Om vi alla väljer att bara titta på det fina, coola, snygga hos varandra. Endast då kan vi bo i världens vackraste land, eller hur? Endast då kan alla vara fina, eller hur? Endast då kan vi alla tillsammans leva i. Kom igen! Ni får hälsa på att hon ska krya på sig. Får jag krama dig? Får jag skriva på den här? Ja. Det är en tjej som ska gå. Får jag krama dig? Får jag ta en bild? Lugn, din bild! Åh nej! Min bild!
Hej, har vi samma katt på oss? Ja! Kan ni signera den? Har ni penna till det? Nej, jag har aldrig idag tyvärr. Nej, jag bara, nej. Aldrig när jag kommer ta. Ja. Nej! Det är därför jag har min keps bakåt, för jag kan inte ha den framåt. Nej. Det ser så konstigt ut. Det är så himla ljus. Jag är lite sjuk. Du får krya på dig! Jag vill inte fixa dig. Det gör ingenting. I know, girl. Går det bra? Ja, vi kan göra så här. Släppa fram mitt andra bakom. Vi har en låda här. Ni får ta hur mycket godis ni vill. För alltså, vi kan inte äta allt, så ni får ta godis, bara ta. Wow. Vad är det här för någonting? Jag vet inte. Tack så jättemycket. Ta mer om ni vill ha. Nej, men det blir jättebra. Okej. Okay. Oj. Går det bra? Ja, jag måste bara be oss att man ska få göra den här påsen. Det var askul, men det går ganska fort. Mitt hår är inte gold, alltså min lugg, det blir fruktansvärt efter man har på peruk. Jag tog av mig peruken för att det är så varmt så att jag orkade faktiskt inte ha på mig den. Och det är första gången på en Dollarstyle-spelning jag tar av mig peruken, så jag känner så här, vad skönt typ att jag slipper ha den nu. För den jag har är inte så skön. Jag har beställt en ny peruk som förhoppningsvis är mycket bättre och skönare. Jag gillar inte min, men din var lite svalare. Ja, den är ganska luftig. Vi står och typ kollar på när de har stängt en signering. Du har din nyckel, va? Ja, kan jag bänka? Vi ses snart igen. Jag glömde fråga om du kan signera mitt armband här. Ja, kanske i framtiden. Ja. Oj. Här finns det bling bling. Så tar vi en gruppbild istället nu. Så hinner jag och åka med de här tre tanterna Dolly Style i samma taxi till tågstationen. De är inte tanter. Nej, jag känner de här kärringarna. Om du visste vad de gör på Café Opera på lördagskvällarna i Stockholm. Är ni med? 1, 2, 3! Diarré! Kan ni låtsas och vara glada att se mig i alla fall? Nu får ni leva mammas dröm, fan. Skulle du kunna säga hej till min YouTube-kanal? Hej till min YouTube-kanal! Tack så mycket! Fjortisar här! Vem är du? Jag är en för detta målvakt som har stått på mål i landslaget och i IFK Göteborg bland annat i Östers IF. Men jag tror inte det är någon som känner igen mig längre. En del kanske? Ja, men jag har tagit en straff en gång för jättelänge sedan när det fanns dinosaurier ute. Och det var istid, så länge sedan är det. Ni får googla mig. Jag heter Thomas Ravelli. Nu har jag varit hemma ett tag och jag har så här, alltså min lugg är inte fin efter man har haft peruk så att jag har kepsen så här.
Och alltså jag har varit hemma ett tag men jag mår så illa och har sånt i huvudet. Jag har jättemycket problem med huvudvärk så att jag ska få bettskena. För att jag spänner huvudet för mycket men jag har inte fått min bettskena ännu. Vilket gör att jag har sån fruktansvärd huvudvärk hela tiden. Och ja, jag mår så illa. Jag tror det för att jag, alltså de delar ut hur mycket som godis som helst och vi bara... vad ska vi göra med allt som vi lyckats fånga och så? Vi gav ju Dollar Style lite. Men vi kunde inte, alltså, vi kunde inte ge allt till dem. Och ja, jag bara, men jag får väl testa en godis och åt jag en godis. Jag bara, men det känns okej. Sedan så tog jag en till och jag mådde skit. Alltså jag mår skit när jag äter godis verkligen. Jag kan inte äta godis, jag mår skit av det. Så att jag mår faktiskt inte... alls bra. Jag mår jätteilla. Men det har i alla fall varit en super rolig dag. Och krya på det, Polly fick jätte ont i huvudet. Typ. Hon fick väldigt ont i huvudet. Så att jag fick inte träffa henne. Jag såg henne dock när hon gick till bilen. Så sa jag att jag hoppas att hon blir bättre snart. Och så. Och jag hoppas verkligen att du blir bättre snart, Polly. Att det gick bra. Jättetråkigt att du fick ont i huvudet. Och jag vill bara säga att Dolly Style skötte där så proffsigt uppträdandet. För de hade jättemycket problem med ljudet på soundchecket. Och att Dolly Style fixade ljud i öronen. Jättekonstiga höga ljud och så att de fick ont i öronen och så tror jag. I alla fall ni som var där ni vet. Så jag vill bara säga att Dolly Style skötte allting jätteproffsigt ändå tycker jag. Och det var i alla fall en super rolig dag. Och jag hade tänkt att visa det jag fått av er. Jag har fått jättemycket av er. Jag har en låda här bland annat som jag har fått lite godis i. Alltså jag vet inte vad jag ska göra med godiset. Dina tog det mesta. För jag bara, men jag kan inte äta mycket godis. Jag bara, jag kan ta lite så kan jag ha hemma ifall jag vill ha. Men ja, så att jag har typ godis i den fortfarande. Jag vet att det känns som att jag har klagat lite i mina senaste videos och så, men... alltså jag har inte haft det bra det sista. Alltså jag har haft skitmånader det sista, helt ärligt. Jag har ju fått så här allergiska reaktioner, mycket svårt att andas. Det här med ont i huvudet, att jag måste ha bettskena och ja, massa skit alltså. Allting på samma gång. Och jag tog av mig peruken när jag såg Dolly Style, alltså efter signeringen. Så tog jag av mig peruken för jag kände att jag kommer inte kunna ha den för att jag mådde illa. Och jag var varm och jag klarade inte av att ta på mig den längre. Och det var jättemånga av er som kom fram och sa att jag har jättefint hår. Och tack så jättemycket, det var jättegulligt. Jag ska försöka visa det jag fått av er nu i alla fall. Och jag fick väldigt mycket. Först så fick jag den här och där är en lapp där det står vad jag fick med. Jag kommer inte kunna läsa vad det står på den här, men det står i alla fall. Och jag fick en penna, ett armband, lite sudd. Jag kommer inte kunna visa jättenoggrant för alltså, jag mår inte på topp faktiskt. Sen lite små saker. Ett hjärta, massa små klistermärken. En lite sådär lugn grej. Och sedan är det ett brev, det kan jag läsa. Till världens bästa Julia, du får visa för YouTube då det. Vi är två tjejer som heter Molly och är 9 och 10 år. PS älskar din YouTube-kanal. Frågor, vad är ditt favoritdjur förutom katt och hund? Alltså mitt absolut favoritdjur är ju isbjörn. Alltså det har varit det sen jag var jätteliten. Och alltså mitt favoritdjur är isbjörn och inte katt och hund. Så att isbjörn, jag älskar katter och hundar, jag älskar alla djur. Men isbjörn är mitt favoritdjur för jag tycker de är ascoola. Starka, stora och farliga, ascoola. Två, vad skulle du heta på YouTube om du inte heter Julias Kawaii Show? Då skulle jag heta Julia Spindel på YouTube eftersom jag heter Julia Spindel på riktigt. Vilken är din dyraste och favoritsminkprodukt? Alltså grejen är att jag har haft Glossybox så att det är typ bara därifrån jag har dyra sminkprodukter och jag vet inte vad min dyraste sminkprodukt är. Alltså jag har ingen aning men det är väl någonting därifrån i så fall. För jag köper inte dyrt smink annars. Annars köper jag bara jättebilligt smink. Denna.
denna. Ett brev som ser ut så här, så står det: hej Julia, jag är en 9-årig tjej som heter Sofie, jag älskar dina videos på YouTube. Så står det: följ mig gärna på Musical.ly. Och sedan så står det: Julia är bäst, ursnygg, lite för snygg, inte så fin, du är superfin, alla älskar dig. Älskar dig. Sedan den här. Från Dolly Style Junior, du får nämna allt du skrev. Oj, den här var ganska lång. Julia, vi älskar dig och allt du gör. Vi älskar dina videos, särskilt Dolly Style vloggar och unboxings. Du är bäst, vi gjorde allt för att hjälpa dig att få 10k prenumeranter. Vad gulliga ni är. Frågor. Vet du hur man är med i TubeCon? Alltså hur man kommer med. Ja, så om man är YouTuber så kan man ju typ komma med. Man kan ju typ söka till om man är YouTuber. Kan du kolla på våra sociala medier? Absolut. Sedan så har vi denna. Denna. Sedan en plastficka med massa saker. Denna. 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 Och sedan var det en liten lapp som jag ska läsa sen. För jag tror det står något på den. Ja, jag ska läsa den sen. Tror det stod vem det var ifrån eller något sånt. Sedan så var det massa såna här små. Sedan så fick jag denna. Och i så var det en liten låda. Jättefin. Oj. Det här vet jag inte riktigt vad det är. Men jag tror det är någon sån här doftgris i mojs. Ser ut så. Och sedan en pallplatta. Det var ett litet hjärta där det står Julias Kawaii Show. Och sedan massa minisudd. Sen så fick jag även dessa. Först var det ett brev eller en teckning. Så att vi tar det först. Hej Julia, jag heter Isabel, jag är 11 år. Min favoritfärg är blå. Jag har en hund. Mina idoler är Dolly Style. Jag älskar din YouTube-kanal. Sluta aldrig med det. Du gör några frågor. Vad heter dina djur? Och vad är din favoritmat? Favoritmat har jag ingen. Alltså jag har verkligen ingen favoritmat. Jag är inte fan av mat. Nej. Så att jag har ingen favoritmat. Mina djur heter Armani. Jag har bara en hund som är mitt djur. Som heter Armani. Men min lillebror har även en katt som heter Pysen. Och min mamma har en katt som heter Isa. Och de bor här hemma med oss också. Men Armani är min hund. Liksom, jag har betalt honom själv en del. Och sen har jag fått honom i födelsedagspresent en del av honom också. Han är min hund. Medan de andra är liksom inte mina. Men de bor här också. Det känns lite som att de är mina också då. Men ändå. Armani är min hund. Sedan så var det 3 jättefina armband. Några jättesöta så här, små figurer. Sedan så fick jag det här jättefina diademet. Som så här lite bjällrar. Bjällrar, nej men det är bjällror på, vad säger man? De klingar, jag vet inte. Sen så fick jag denna jättefin. Denna. Och vi öppnar denna. Den här så står det, här kommer lite sudd till din suddsamling. Så sitter det 2 sudd där, jättegulligt. Sedan en lapp. Ljuvlis, underbar, love you, Instagram, all kärlek, jättegulligt, så står det så här Julia. Sedan så fick jag den här, så jag öppnar den. I den så tror jag det är så här typ ett armband eller någonting, jag tror det är ett armband som du typ har gjort själv. Jag ska lisa på det. Jättefint. Denna. Sedan så fick jag den här och det öppnar. Du får läsa det här på YouTube. Hej, jag heter Frida. Jag undrar bara om du vet när Dolly Style fyller år, datum och månad. Molly fyller år den 7 december. Och Holly fyller år den 16 april. Och Polly fyller år den 2 januari. Då skriver hon typ att det är jättesnällt om jag säger. Sedan så var det ett till brev eller någonting. Det står så här, Julia, så står det jättebra, underbar, lycklig, intressant, alltid bäst, jättefin. Sedan så fick jag de här sudden. Okej, alltså jag mår verkligen superilla, så alltså jag måste verkligen gå igenom det jättefort. Men här är ett jättefint paket. Och alltså tack så jättemycket för alla saker, alltså ni är jättegulliga. Det är synd att jag inte kan visa så noggrant nu, för att jag mår så illa. Alltså jag skulle aldrig smaka på godis. Alltså jag klarar inte av det. Nej, vad söt!
Det är ett sudd. Det är så här typ en björn. Jag tror inte det är en isbjörn. Utan jag tror det är så här brun björn. Men gud, jag får inte bort typen. Kolla vad söt. En björn. Jag älskar alla björnar. Isbjörnar är dock min favorit. Men alltså den här var ju så gullig också. Sedan så fick jag denna. Jag fick en jättefin penna. Ja, det är en sån som luktar. Jag misstänkte det. Den luktar jordgubb, tror jag den ska lukta. För det är jordgubbar på. Och alltså jag är inte fan av jordgubbar. Inte att äta eller jordgubbsmak eller jordgubbslukt alls. Men den här luktar asgott. Det gjorde den faktiskt. Jag blev förvånad. Så ett litet till paket. Först så fick jag en jättefin, jag tror det är så här pärlplatt armband. Jag skulle gissa på det. Står det någonting? Det står Dolly Style. Ascoolt. Alltså jag vill ha det när jag ser Dolly Style på mig nästa gång. Men jag tror att jag kommer ha sönder det då. Så att jag tror att det mest får vara så här snyggprynad i mitt rum faktiskt. Men det var ascoolt. Och sedan så tror jag det här är sista. Som jag säger alla, jag är inte säker på att det här är sista. Jag kan ha något mer någonstans. Alltså jag glömmer typ alltid saker i de här videorna. Det händer nästan varje gång. För det är så svårt när det är så mycket. Men jag visar ju upp det mesta i alla fall. Vilket är huvudsaken. Och här var ett brev. Får läsas på YouTube. Till Julia Spindel. Hej, jag heter Linda tror jag. Det står. Jag har aldrig hört talas om det namnet förut, men det var jättefint. Och gillar dig väldigt mycket. Kan du ha en fanträff någon gång i Gråbo? Jag vet inte vart det ligger. Jag har faktiskt ingen aning, men jag tror att Gråbo inte är en jättestor stad. Om jag har fel. Eller om jag har rätt. Alltså gud, så förvirrande. Men vi får se. Jag kan inte säga att jag kan ha det, men kanske. Jag ska försöka ha... Jag vet inte om jag kommer ha fanträff, men i alla fall så att ni får chansen att träffa mig kommer jag ha fler gånger. Absolut. Sen har jag frågor. Vad är din favoritfärg? Rosa! Om jag bara får välja en, annars är det rosa, lila, blå, röd och gul. Men jag älskar även svart också och vitt. Men det räknas kanske inte som färg. Hur gammal är du? Jag är 17 och ett halvt. Alltså jag hatar att vara 17 för att jag fyller snart 18 och jag vill allt annat förutom att fylla 18. Jag vill verkligen inte fylla 18. Men hörni, det var allt jag fick av er och jag vill bara säga tack till Dolly Style igen som alltid. Och tack till er, alltså ni är så fantastiska och så gulliga. Och bara tack. Jo, jag sitter här i pyjamas och så nu. Men jag kom på att ni undrar ju säkert, Julia, köpte du någonting? Och jag köpte ingenting på Dollar Style-spelningen. För att jag lagade min mobil i fredag som jag sa. Och den har spruckit igen. Och jag hatar, alltså det här. Alltså jag har så mycket otur just nu. Jag fattar inte var allt kommer ifrån. Men jag har så fruktansvärt mycket otur hela tiden just nu. Men i alla fall, så att jag kände inte att jag kommer inte ha råd att köpa någonting. För att laga min skärm kostar nästan 2000 kronor. Plus att jag måste köpa nytt skal som är bättre, för det här iPhone-skalet är skit. Och så måste jag köpa bra plast och sätta på, vilket kostar typ några hundra. Så att jag kände att jag inte riktigt råd att köpa någonting. Och sedan så hade jag alla planscherna i alla fall. Så att det jag skulle köpa är väl i så fall antingen en ny bag. Eller en Bye Bye Baby Boo t-shirt. Så jag köpte ingenting. Men Holly fick signera det här armbandet. För Molly signerade mitt i Halmstad. Så Holly fick signera mitt nu. Och nästa gång kanske Holly kan signera. Jag ska kolla. Om jag får ett till sån här armband någon gång. Så ska jag fråga om Polly kan signera det. Sedan så signerade de även denna. Och Polly var inte där. Men jag tror det var Molly som skrev Pollys autograf på allting istället. Jag är inte säker, men jag tror hon gjorde det. Jag tror det var Molly i alla fall som gjorde det. Jag är inte säker, det kan vara Holly också. Men, ja. Alltså de har ju så lika handstilar och så snygga handstilar. Så att det är helt sjukt. Men det var bara det jag tänkte säga. Nu går vi över till den klippet. Jag hoppas att ni har haft en jättebra dag. Eller får en jättebra dag beroende på vilken tid ni kollar på den här videon. Men ni får det så bra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!